en rök ska vi ha. En både kall och varm. Och den kalla skulle vara här nere, va? Och den varma skulle vara lite längre upp. Eller tvärtom? Tvärtom. Tvärtom var det. Den... Tvärtom. Lite smånervös blev väl jag av det här. Det är första uppdraget och redan svårt att hålla isär sakerna. Det där man känner, oh shit, kommer jag komma ihåg allting i huvudet nu? Alltså alla saker som han sa. Kommer jag glömma bort någonting? Hjälp! Här är ju kohagen. Jajamän. Mm. Så vi slår upp ett vindskydd, ett väderskydd åt korna här nere. Ja. Och i anslutning till det så gör vi en foderhäck. 3x4 meter, 3 väggar. Mm. 1,80 ungefär. Mm. Och sen har vi luftspalt. Har du greppat den? Jo. Biten? Yep. Det snurrar ju hela tiden. Och så går man och tänker på det när han berättar att nu ska du tänka på det här och så ska du göra det. Och gärna bara snurrar. Bara, vad var det du sa först nu då? De fick ju lite grisar här härom sistens. Ja. Och då är det en slaktfolla här. Mm. Så vi kan få ut en gris. Och sen en slaktbänk ska vi ha också. Mm. Och en slaktställning. Precis. Ja, absolut. Bra. Mm. Yes. Jag vill att vi, eller att ni gör 50 knäckebröd. Mm. Så ska vi ha 3 stycken färskostar, smaksatta på olika sätt. Vi ska ha en hårdost. När ni gör de här ostarna det här, så blir det en hel del grejer över. Det ska ni göra med smör på också. Och ostkaka. Ostkaka, det är gott. Mm. Det är väldigt gott. Det är gott. Så det har jag med lite grejer här så att ni ska kunna servera den när jag kommer nästa gång. Ja. På bästa sätt helt enkelt. Det var uppdragen det där. Jajamän, jag ska göra så gott jag kan här. Jajamän. Nu jädrar blir det fart på grejerna. Alltså, nu har jag en sak.